Här har vi en kille som gick baklänges i 10 minuter. Då en nyfiken liten rävunge följde efter honom. Och då tyckte GP att han jagades av en rev i centrala Göteborg. Och ja, jag och de flesta hade lite kommentarer på den här artikeln. Och jagades, förföljdes snarare av en söt nyfiken rävunge. Göteborgsportens artiklar börjar likna mer överdriven klick- och sensationsjournalistik där man vinklar och blåser upp händelserna för att locka fler läsare. Och det är rätt många som tycker en upptumme på mig där, fast jag tycker ner tumme på artikeln. Men man kan ju se här, det är ju bara kommentarer som: ja, du borde ha ringt Orup, jag behällde jagade vargar. Ja, alltså det finns ju folk som inte vet hur rävar egentligen är för individer, utan tror att den kanske hoppar på folk utan vidare sådär. Hade det varit en varg, då skulle jag förstå verkligen att det var lite andra saker på gång här. Men som sagt var, ja, jag vet inte vad man ska säga. GP har sån här sensationsjournalistik ibland, som man undrar om man inte har läst Se och Hör eller Hänt Extra, du vet, såna här skvaller, journalistik. Människor ringer in och pang, boom, så ja, det lägger vi in. Nyhetstorka, frågetecken. Det här är riktigt läskiga saker som ni kommer få uppleva här. GP, alltså Göteborgsposten, har en artikel på sin Facebook-sida där polisen riggade en kamera och smetade in gömt. Ja, där. Känsligt innehåll. Det här fotot kan ha våldsamt eller grafiskt innehåll. Jag är modig då, så jag klickar på den, får vi se vad som händer. Oj! En pistol! Och en blurrad man i en sopsäck! Oh! Journalistik, när den är som hemskast, kalla kårar.